och välkomna. Idag har vi Micke med oss igen. Yes. För att Micke och jag har ju fått en plan. För plan. Du vet ju också Micke. Jag heter ju plan. Det var så att vi gick förbi en asiatisk affär här i stan. Mm. Och vi fick ju världens feeling att vi måste ju testa lite saker. Jag har ju inte gjort såna här videos på alltså så länge, men det var verkligen my jam. Jag var kung på det. Det var liksom, jag bara pumpade ut mina asiatiska godissnack-videos. Så jag tänkte, ja, vi behöver en comeback. Och alltså vi bara hade så kul i den här affären. Vi hittade så mycket grejer. Och vi ska testa det idag helt enkelt. Lätt. Är vi redo? Jajamän, alltid redo. Det första vi köpte, det var nudlar. De hade så mycket nudlar. Och jag var så sugen på nudlar. För att jag såg en anime i helgen. Eller jag vet inte när det var. Häromdagen så såg jag i alla fall en anime som handlade om nudlar. Så då blev jag så sugen på nudlar. Och då köpte vi de här. Detta är hot chicken flavor ramen. Och alltså det är ju från det här märket som alltså folk gör de där jättestarka ramen noodle challenge. Men jag tror att det här är den som är inte lika stark. Jag vet inte. Fast den heter ju då hot, men jag tror... Okej, okay, den har inte den här chilisarna på. Nej. För vi brukar ju ha så, alltså, två chilis, tre chilis och så. Men det är ändå en hel flamma på. Det är det. Så jag tänker att vi ska börja med att ta en dricka så att vi har det redo. Ja. För nudlarna. För vi har nudlarna här, de håller på att svana lite, de är jättevarma. Och vi har fyra stycken. Ja, vi har ju fyra drickor. Vilken vill vi börja med? Ska vi köra någon av den här? Jag vill typ ta den här. Vi köpte såna här då. De är jättestora. Så här en halvlitare. Vi har mango, vi har mixed fruit drink och grape som du håller i. Vilken är du sugen på att öppna? Jag är sugen på grape. Okej, okay. Jag är sugen på mixed fruit. Tänker du? Jag vet liksom inte ifall de här är kolsyrade eller inte. Eller ifall det är typ en juice. Men det lär väl vara precis. Ja, eller? Nej. Jo, jag tror den är kolsyrad. Tror du? Eller? Nej. Den låter inte i alla fall. Men det är juice. Oj, vad god min mat. Nej, men usch, jag gillar inte sån här. Den här grape smaken är äcklig. Men den här var god. Nej. Jo. Det var min mycket bättre. Alltså jag gillar inte såna här grape smaker. När jag var liten så var jag typ i där man kan sätta in en krona och få ut godis. Så var det enda man kunde få ut flera. Och då var det en lila godisen som var den här äckliga smaken. Ja. Vi måste nästan öppna en tredje också. Ja, men vi öppnar en tredje. Jag måste bara påminna om hur den smakar. Och så ger vi ett fem. Åh, den här luktar fis. Håller du med? Åh, fy fan. Den nu har den försvunnit av fisdoften. Alltså det verkligen kom i en ånga. Det var Lisa. No, it wasn't me, Alphonse. Jo, men den var inte god. Den smakar verkligen mango. Nej, nu är han på bordet. Jag vet att alltså, han vill ju liksom säga hej. Så han har fått en liten bit av fame. Han är lite så girig nu efter fame. Status quo. Jag ger ju alltså mixed fruit och mango 5 av 5. De här. Ja. Jag ger mango grape på 5 av 5. Den får typ 3. Din grape får 2 av mig. Okej, då får din 2 också. Är vi redo nu att prova våra nudlar? Alltså jag gillar ju inte starka grejer egentligen. Ja, men du gillar ju chili man ju. Men det är ju jag gillar ju det. Men jag det tycker jag vet liksom som sagt inte vilken starkhetsgrad du tog. Nej, men du måste ju ta mer. Så kan du inte ta mer. Ja, men jag försöker här. Nej, men du får ju ta mer. Tänk om den är skitstark. Okej, okay, vänta, chili då. Fast den luktar inte så starkt. För när den är stark, då verkligen sticker det i näsan och ögonen. Mm. Okej, okay, ett, två, tre. Oj, aj. Aj. Problemet är att smaken är god när den är skitstark. Ja, oh, shit vad starkt. Men den här, den är inte lika stark som den jag och Carl åt häromdagen. Den var ju 2-gradig. Va? Var den starkare? Den var 2-an och sen så i deras video så tog de 3-an. Vad tog vi? Typ 0,5. Jag vet inte vad det är. Men det var jättegod smak. Alltså, ja, det är god smak. Ja. För jag vet att den finns ju i alltså den mildaste. Den vill jag hitta. Kul. Vi borde typ testa de starkaste. Nej, det gör vi inte. Det kommer ligga och böla. Alphonse ska absolut inte ha detta. Jo, lätt att du gör det. Ska du ta en till eller? Ja, jag tar med. Jag tycker att det är god smak. Det är ju god smak. Man kanske blir så här namn att man inte känner någonting till slut typ. Ja, mitt känsloliv.
Den här är inte så stark som den jag Karl åt, för att jag tog pyttelite och jag hade ont i magen hela dagen. Den här... Alltså man vill inte behöva äta något och sen går ut och bajsar ner sig hela dagen, liksom. Det känns ju inte värt. Nej, så att den här ändå, den är stark, men den går ju. Ja. Jag kan tänka mig att äta det. Du ser ju, jag kan tänka mig att äta det, för jag stoppar in mer i munnen. Nej, jag är inte så mycket för stark mat. Jag vet inte, inte jag heller egentligen. Heller i crème fraîche, men det gör vi inte. Kan funka. Ska vi testa? Tänk om vi har kommit på något viralt nu. Eller att det är viralt snart. Det kommer bli jättegott. Det var inte en mes. Din galning. Det här var bra! Oj! Vi måste testa detta från början när vi inte liksom bränner vår mun. Då kanske det inte är så farligt. Det här var gott. Nu har vi fortfarande kvar det som att vi bränner på ett mun. Ja, nu gör det ju fortfarande ont, men det var gott. 3 av 5 utan gräddfil, 4 med gräddfil. Ja. Säger vi. Kanske borde bli kock. I'm coming for you, Philip Cohen. De hade sån här high chew i olika smaker. Det här är äpple, det här är jordgubb. Och vindruva. Ja, du insisterar på dina egna vindruvor. Ja. Vi tar och testar. Ja. Det här är typ som Moan, tänker jag. Åh, det luktar som min dricka. Gud vad gott. Nej, men det här vet inte jag. Usch, äckligt. Mm, gott va? Smakar gummi typ. Ja, det är lite gummismak. Mm. Eller konsistens. Okej, äpple. Mm. Jag tror på äpple här. Oh, lukta på den. Du får vänta på mig innan du stoppar in. Toalettrengöring typ. Nej, men det luktar gott ju. Luktar äpple. Är du redo? Mm. Det luktar jättegott. 1, 2, 3. Den gillar jag. Den var god. Den var riktigt god. Den var syrlig. Mm. Här får ju 5 rakt av. Ja, den smakar verkligen äpple också. Mm. Mm, vet du vad? Den här är nog jordgubb och yoghurt. Ja, jag tyckte det smakade också. Mm. Nej, jag tyckte äpple var ju bäst. Mm, det var det. Men jag får ändå 5 av 5 båda de två. En 4,5 av 5. Det ska vara lite pyrt nu. Det här är GGE Wheat Crackers Original Ramen. Och det ska vara typ cracker-aktigt. Mm. Oj, det ser verkligen ut som... Nudlar. Ja, så alltså det är liksom som att man har krossat nudlar. Ett paket nudlar. Okay. Jag tar lite på. Jag vet inte, vad tycker vi? Jag blev lite kluven. Jag har tagit många på en gång kanske. Alltså jag tyckte typ att de var goda. Alltså det är så här, man kan absolut äta upp påsar, men ifall man kommer köpa om dem, det vet jag inte. Det är inte så att man tycker de är äckliga. Men de funkar ju. Men det var ju som chips. Mm. Man får typ 4 av mig. Mm. Och nu tar vi liksom 4 av 5 i liksom asiatisk godissnack kategori. Ja. De kommer inte vinna över vanliga chips. Alltså sådär. Nej. Definitivt inte. Va? Vad gör du då? 3,5 av 5. Jag är mer generös. Alltså jag är jätterädd för de här. Men äpple har ju smaken. Eller det är väl äpple eller? Nej, det där är vindruvor. Jaha, vindruvor. Och det här är peach. Men vi tar peach igen, eller? Kolla, det är de här. Alltså vi tror typ att det är lite geléaktigt i och sen så är det bollar, typ det är gummi. Mm. Jätteläskigt. Ska jag börja med? Jag kan äta den också. Ja. Typ som ansiktsmask. Sant! Vi kan använda kladdet som är där. Oj! Jag har inte fått upp min. Men gud. Åh, oh, lite verkligen diskmedel. Men, eww! Kolla, så här ser de ut. Alltså usch, det var inget kladd i. Jag Nej, jag tror inte det skulle vara kladd i. Jag har sett sådana här på TikTok. Har du? Ja, det har jag. Var de bra eller vad det är på? Jag tror att de båtar som äter. Alltså det är som en genomskinlig gummigrej. Byt på den, usch vad läskigt. Det här var jätteotäckt. Konsistensen var läskig. Nej men usch, det är typ som ett, alltså skinn. Det var ett skinn på, nej jag fortsätter inte på den där. Men den smakade ju äckligt också. Den, bort med den. Men måste ju smaka den. Varför måste ju smaka på den? Det här ser ändå ut som men den var vidrig. Men alltså det är läskigt skinn på den typ. Ser
Ser du? Det ser typ ut som en vindruva. Den här smakar ju bara vindruva typ. Mm. Men alltså den här konsistensen, jag klarar inte av den. Den är så otäck. Ja, fy alltså. Den här kikar på typ 1. Och denna får väl 2. Ja, jag är jätterädd för den här drickan. Den här är ju kinesisk tror jag. Mm. Och detta är en örtdryck på typ en festis. Jag vet att man kan köpa typ såhär risdrycker så här också. Just det. Min brorsa Mats, han bodde ju i Kina i, vad var det, 2 år kanske. Och då kunde man köpa såna grejer och sådär. De har ju väldigt mycket coola grejer. Jo det. Alltså jag vill så gärna åka till Japan och Sydkorea. Ja. Du tar först. Nej men du går igen. Jag är jätterädd. Är det typ som te då kanske? Tejuice. Det är det jag tänker mig. Den var vidrig va? Nej. Knäck inte till så. Jag bad om en. Avloppsvatten typ. Ja men verkligen. Alltså usch, den var vidrig. Vad är det ens i? Nu får netta mig. Blå. Ja, etta. Vidrig. Etta. Nu går jag över till något lite mer roligare. Pocky. Alla vet vad Pocky är. Jag har ju liksom, eller vi båda har ju smakat alla de här standardsmakerna. Mm. Så här choklad, jordgubb, vanilj och sådär. Men den här, ja men de är ändå goda. Men de här har vi inte smakat. Och detta är green tea. Det låter ju intressant. Tea. Yes, we're gonna eat the tea. Nej, det luktar ju äckligt. Luktar lite parfym. Jag tycker det på att smaka så mycket. Jo men lite så här örtaktigt är det ju. Mm. Men det var inte alls så farligt. Men jag väntar nu värre. Jag tror också att det skulle vara mycket värre. Den var helt okej. Mm. Man kan ändå äta upp den. Ja, det är det. Det är det vi avgör. Går den att äta upp eller inte? Jag får typ en 3,5 typ av mig. 3. De här. Så detta är liksom såna geléklumpar. Det är det jag förklarar det som. Och så finns det säkert olika smaker. Låt oss se vad det finns för smaken. Ja, en vit rosa. Det här är ju jordgubb. Det här är ju... Varför är det majs på? Jag hoppas verkligen inte att det är majs i den här. Det där är ju apelsin. Oh ja. Det är ju fått en majskorv. Vi börjar med den gula då. Nej, vi börjar med det värsta. Okay. Alltså den ser ut så här. En liten container typ. Och så öppnar man upp där. Jag får inte upp dem. Det luktar majs. Nej, men jag hatar ju majs. Jag älskar majs. Jag köpte en majsburk förra veckan när vi var här. Ja, han får käka den. Det rinner grejer. Nej, men jag tänker inte äta det här. Jag smakar inte majs också. Jag äter inte detta. Jag klarar inte av majs. Sluta nu. Nej, men det här är äckligt på riktigt. Ta hela skiten bara. Men det här var inte skit. Det här är typ slem. Slem vet du, men vad äter jag? Ska jag ta den nu? Nej men jag kan ta det så här. Jag kan ta det av en annan. You went from disgust to it's okay. Nej men jag tar jordgubb istället. Jag vågar inte på den där. Nej, fy. Den var äcklig va? Men du gillar ju majs. Men det här var... Men den här kan nog... Alltså det var ju cool konsistens typ. Nej men alltså det är verkligen... Men ska inte suga upp den här för jag kunde ju inte... Det är verkligen en sladdedask. Vad sa du? En sladdedask. Oj. Läskigt. Nu kör jag. Oj, den här luktar lite gott. Gjorde den, jag flyttar. Mm. Jag kan inte säga det. Det luktar inte apelsin. Nej men usch. Smakar dålig pina colada typ. Nej, det gick inte ens att få ner alltså. Usch, den var vidrig. Den får en 1 av mig. 0,5 typ. Ja, jo, sant. Den var the bottom of the bottom. Alltså när man vet när majssmaken är godast, då är det illa. Då
Då är det viktigt idag. Vad känner vi? Kommer vi någonsin våga göra det här igen? Lätt. Det här var ju kul att testa liksom nya grejer. Ja, det är skitkul. Ja. Jag gillar verkligen att göra sådana här videos. Så om ni tyckte om den, ta och tryck tummen upp. Så ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!